allihopa! Idag tänkte jag göra en review på elfgrejerna som jag fick i mysteryboxen. Och om ni inte har sett den unboxingen så kan ni ju trycka här. Så kommer ni direkt i videon. Och jag vet att jag har världens största finne där. Och den håller på att krymper. Men försök att ignorera den. För det är inte det som står i fokus idag. Så jag har redan gjort en liksom first impression för mig själv. För jag testade dem samma dag som de kom. Men jag testade dem när det liksom var mörkt ute. Och då blir det inte lika bra ljus. Och jag vill ge den bästa kvaliteten som det går. Så att jag har redan gjort en first impression. Fast jag filmade det inte. Utan nu tänker jag bara göra en review. Och berätta om produkterna och sådär vad jag tyckte. Så vi sätter igång. Den första produkten var ju inte i mystery baggen, men den fick jag av Daniela, den här eyelid primer. Och alltså det här är min bebis, jag använder den varenda dag. Den fungerar perfekt och den får 5 av 5 stjärnor. Sen det här nagellacket som inte heller var i mystery boxen, men som jag fick av Daniela. Det var exakt lika bra som alla mina andra nagellack från Elf. För att alltså det var exakt lika bra pigment och den var super, super, super bra. Så att den var också 5 av 5 stjärnor av mig. Sen till mysteryboxen. Sorry, jag är lite hes. Så först var det ju ett conditioning lip balm i Romantic Rouge. Och det var ju en jättefin röd färg så här. Och den här har jag använt ganska många gånger nu faktiskt. Det är ett superbra läppbalsam att ha liksom under typ någon annan färg. Eller det här går jättebra att bära på egen hand för att det är pigmenterat liksom. Så jag tyckte också om den här väldigt mycket. Videon kommer bli lite tjatig för jag kommer säga typ så här, ah, den är jättebra hela tiden. För att jag tyckte att allting var jättebra men jag ska försöka variera mig så mycket som det går. Men den här får 4 av 5 stjärnor. Det kunde varit lite mer pigment. Sen så hade jag en primer eyeshadow. Ser ni? Och den här var i färgen Misty Mauve. Och jag tyckte färgen var superhäftig. Och det jag blev väldigt förvånad över när jag använde den här. Alltså den höll för alltid. Den satt på hela dagen utan problem. Och det är en superbra bas när du ska göra typ en, jag vet inte, en vanlig everyday makeup. Och då är det en superbra bas som jag sa. För att den håller hela freaking dagen. Jag swatchade den här på min hand. Första dagen jag fick den här, det var väl 2 eller 3 dagar sedan nu. Det sitter fortfarande fast lite och jag har tvättat händerna jättemånga gånger. Självklart, för det var några dagar sedan. Men alltså det sitter fortfarande kvar. Alltså det är bara mirakel, okej? Och färgen är också jättefin på. Det var inte så jättemycket pigment, men det gjorde inte mig så mycket eftersom jag använde den mest som en bas. Men den går att använda för sig själv också, för den såg väldigt naturlig ut. Så den här får 5 av 5 stjärnor. Sen så var det en Radiance Enhancer, och jag vet att jag sa fel, märkte jag på videon sen när jag gjorde en unboxing. Den heter Radiance Enhancer och inte Radiance Enchancer. Så att, nu vet ni det. Jag har på mig den här idag och man får en jättefin naturlig glow. Den ligger här, ni kanske inte ser den ens. Men i dagsljuset så är det jättefin naturlig glow som jag sa. Och den här var i färgen golden. Och den finns i 3 olika färger tror jag, eller kanske 2. Men den här får kanske 3 av 5 stjärnor. För att den var okej pigment, men det var den fick en bra finish. Men det var inte det bästa jag hade testat. Sen det jag tyckte om med den här mystery baggen var att, alltså, just för att jag inte valde den själv så gjorde det ju att jag fick färger som jag själv inte skulle välja. Men jag blev inte besviken eller någonting över färgerna jag fick på till exempel den här matte eyeshadow. Jag fick den i färgen Smoky tror jag den hette. Och det är en sån här liten grå
grå-lilaaktig färg. Och jag skulle aldrig välja den här när jag såg den på hemsidan. Men när jag testade den på mig så satt den skitbra. Och den passade jättebra till min hudton och sådär. Så att man blev väldigt överraskad liksom att sådana färger man inte tänkte att man passade i passade jättebra. Och det här är då en pigmentskugga som man öppnar det där lilla locket. Men jag tänker inte göra det nu för då kommer det väl falla överallt. Det är det enda som jag är ganska rädd med för den här produkten är att jag ska tappa den och att liksom allt flyger ut. Jag är skiträdd för det men det har inte hänt än så länge så att den hade också ganska bra pigment. Ni kan få en swatch faktiskt. Jag får väl öppna den då. Husch, det gick bra. Så inuti så ser den bara ut sådär. Så tar jag lite från locket. Och den smular inte heller, vilket är skitbra. Så här är färgen bara själv liksom. Superfin. Och det här ska då vara bara en vanlig matt basskugga typ. Där har ni den. Jag tyckte den var jättesnygg att den hade det här inslaget av ljuslila. Så det kommer jag, det tror jag att jag kommer använda väldigt flitigt. Så den här får faktiskt också 5 stjärnor utav mig. Sen kommer vi till min favorit. Alltså, jag fick en mineral eyeshadow. Och för er som inte har sett videon så var den i tonen Confident. Jag har på mig den idag. Och jag har ingenting... Oj. Jag har ingenting annat över. Pigmentet är otroligt bra. Man behöver typ ingenting. Jag doppade fingret så här. Och tog jag på och så täckte det båda mina ögonlock. Jag är så himla imponerad av den här skuggan. Alltså jag förväntar mig verkligen inte det här kvaliteten för de små pengarna. Alltså det är det Elf handlar om, okej? Okay? Jag bara älskar den. Man kan använda den här typ till en varje dag. Man kan bygga upp den med lite mörkare skuggor så att det blir en smoky eye till en kvällsluck. Alltså den passar bäst till allting. Och speciellt så framhäver den ju blåa ögon. För brunt framhäver blåa ögon. Och ja, jag bara älskar den. Det är ju min nya bebis. Alltså 11 utav 5 stjärnor. Sen har jag en till älsklingsprodukt som jag fick. Och det var deras Mineral Lip Gloss i färgen Bark. Så här ser det ut. Och idag har jag på mig det ihop med mitt läppstift från apoteket som jag trodde det skulle passa ihop jättebra med. Alltså de här två produkterna, de går freaking hand i hand. Alltså de borde bli sålda tillsammans i ett paket. För att jag har aldrig sett ett bättre, alltså naturligt, snyggt, fint, vackert resultat. Alltså kolla på det här. Och ignorera finnen. Alltså det är så jäkla naturligt. Och det som jag blev mest imponerad över, det var att det höll hela dagen. Alltså hela dagen. Jag åt, jag gjorde säkert slicka mig om munnen flera gånger säkert. Men det höll kvar hela dagen och jag blev så himla imponerad av det. Så jag kommer lätt beställa en till utav de här. Kanske inte i samma färg då för det är lite onödigt. Men som sagt då, om ni får lägga era händer på de här två produkterna. Köp båda två tillsammans för det är mirakelprodukter ihop. Alltså så var det Elfs Mineral Lip Gloss i färgen Bark. Och apotekets egna märke Apollo Sophies läppstift i färgen Coral Pink. Och det är ett nude läppstift så här. Så som sagt, kan ni lägga era händer på de här, gör det nu. Alltså det är så sjukt värt. Läppstiftet kanske är lite dyrt, men du kommer inte ångra dig. Jag lovar dig. Och det här läppstiftet, jag gjorde en review på den här tror jag, men alltså det är så fruktansvärt krämigt. Åh, de här två ihop. Säger jag bara. Jag blev otroligt nöjd med allt jag fick i den här mysterybaggen. Och att det kunde passa mig så bra alltihopa. Jag blev bara... Jag är så fruktansvärt glad just nu. Jag bara... Jag typ dör.
Och än en gång, Elfs paketering. Tack för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att kolla in nästa video som kommer bli en överraskning. Jag har massa idéer på gång nu, så att ni behöver inte oroa er att det kommer bli något uppehåll och sådär. Om inte typ min dator får för sig att lägga av. Peppar, peppar, ta i trä. Att den inte går sönder nu när jag sa så. Men förhoppningsvis så kommer de upp varje eller varannan dag nu. Jag ska försöka ladda upp en video. Redigera och ladda upp en video så fort jag kommer hem från skolan. I alla fall redigera. Så högst kommer det ta 3 dagar mellan en video. Och jag hoppas att det är okej med er. Och så hoppas jag att ni mår superbra. Och så ses vi i nästa video. Hejdå!